Hejsan och välkomna till en liten instruktion kring hur jag gör surkål. Och det finns många skolor kring det, men vi går rakt på. Jag köpte ett stort antal kål. Och det första jag gör är att jag börjar trimma av de bladen som ser tråkiga ut. Kan behöva skäras lite kring roten så man kan dra av dem. Bättre dra av den nu, för ofta serveras kålen sen som sallad eller liknande. Här ser ni att jag gör ett kors mitt i, och det är vissa som gör så. Så låter man det ligga så sväller det här korset och öppnas upp ännu mer, så har man saltet i där. Jag väljer dock att skära runt roten ungefär 1-2 cm runt. Och så tar jag bort hela den här massiva kålen. Och syftet är ju här sen att vi ska fylla i salt i den här håligheten. Och jag märkte att det går mycket fortare att starta processen med syrningen. Och syrningen kommer ner i kålen ganska fort i centrum, så sprider den sig ut i kålen. Jag har köpt 80 kilo den här gången. Jag gör ganska mycket, och då brukar jag rota ur dem och sen brukar jag lägga ut dem så att jag ser dem. Tanken är att jag ska ta de största kålhuvudena längst ner. Och i detta fallet så har jag valt en regntunna som jag har en plastsäck i, som är livsmedelsgodkänd. Det får ni forska i lite hur ni kan hitta. Putsa lite på kålen. Kolla så inte det är massa löst i. Häller i gott om salt. Det brukar vara en bra måttstock. Ungefär en deciliter per huvud. Brukar räkna ungefär 30-40 gram salt per kilo kål. Så på de här 80 kilorna så använder jag nu i första läget cirka 3 kilo salt. Packa dem successivt. Packa dem rätt så hårt. De kommer bli mindre sen när vi häller på vätska och när de börjar fermenteras, syras. Och då kommer de flyta upp på ett annat sätt. Jag brukar alltid hälla i lite lagerblad. Ganska mycket lagerblad. Det sätter inte så mycket. Det kommer inte värmas upp på det sättet. Och sen brukar jag ha i vit pepparkorn. Tänk på, nu har vi det här utomhus, men vi bara ut till förvaringsstället i detta läget, för sen när man fyller tunnan så blir det alldeles för tungt. Jag kan förstå om ni inte vill göra 80 kilo surkål. Jag har försökt visa er en variant här som ni kan göra hemma själv. Och då kanske ni köper 4-5 huvud och så kan ni skära dem på mitten. Var jätteförsiktiga med kniven. Kål är jätteliriga och skära i. Först jättehårt och sen jättemjukt. Men dela på kålhuvudena. Häll på ungefär en halv deciliter salt. Och så lägg dem i tunnan med saltet uppåt. Och så låt dem stå. Vissa brukar hälla på vatten direkt. Jag brukar låta saltet få verka. Och det brukar jag göra 4-5 dagar. Och det kommer ni se lite längre fram här hur det ser ut med de hela kålhuvudena. Men då blir det precis som att saltet blir lite gyllengult. Alltså det har lösts upp av vitkålens vätska. Jag har en plastsäck i, det ser ni också. Och det är en fördel för man eliminerar lite av lukten. Nu kom det en upprepning på det här momentet, men kan skada med lite upprepning. Så packa ner det. I del 2 kommer jag ju visa lite sen hur det ser ut när det har fått verka ungefär 5-6 dagar. Och då handlar det om att då fyller man på vatten, men då ska man också ha tyngder på. En bra tyngd på kan vara en dunk på, eller dunkar på 2,5 kilo, 2,5 liter eller 5 liter som man lägger på sen. Men det ska tryckas ner också, för annars flyter det upp till toppen. När det gäller behållare så det kan bli lite slabbigt sen med de momenten som ska till sen, så som jag brukar göra. Så det är rätt bra att ha en god behållare. Förvaring av de här behållarna och kålen, gärna utomhus, alltså inomhus, men i ett kallutrymme som ett förråd, garage. Räkna med att har ni det i garderoben eller balkongen så kommer det lukta. Det går bra att ha det på balkongen, känner många som har det. Men kanske måna om behållaren lite för de riktigt kalla dagarna, så någon gammal filt eller lite frigolit eller kartong runt omkring så att den är direkt utsatt.
Men så här ser ni nu hur det ser ut efter jag har saltat det. Och detta är liksom det här hemmabruk. Vissa river kålen direkt och så saltar. Det kan jag inte visa er för jag har aldrig gjort det. Så jag kan inte med gott samvete säga att det här ska ni testa för jag kan inte proportionerna. Men med surkål är det så att man testar sig fram. Salta bara så ungefär så som jag har saltat nu. För det kan behöva saltas mer, men då tar vi det i vidare process. Det kommer vi se senare och det kommer jag förklara för er i del 2 hur jag känner av det. Men det är mycket learning by doing. Så i slutändan så kommer vi fylla på med vatten, på med tyngder och så är det några moment till som ska göras under tiden som man förvarar det. Och som sagt, detta är mitt sätt. Finns säkert många andra sätt, men lycka till och hoppas det går bra.